Ja, det här är då konsten då. Här har vi en paprika som tror att den är ute på vårbetet. Inte fan är den på vårbetet. Jo, kanske det då den var. Men fan, den sitter där i stilla rå och den tror att den ska komma undan. Då tar fan den stora kombatkniven under svart. Den ser ingenting. Den fattar ingenting. Den tror att jag är en fågelskåpare. Tyvärr är det bara. Och så jävlar, då satte jag kniven i paprikan. Aj. Detta, vet du. Det var ord och inga visare det. Då var det bara, vad fan, nu så.